Som jag fungerar med min dyslexi så är det ju väldigt mycket hjälpmedel. Det finns så otroligt mycket idag. Med appar i telefonen, i surfplattor, till datorn. Hade du frågat mig för 10 år sedan så hade jag sagt att det påverkar mig väldigt mycket. Då var det en jättestora problem, för då fanns det inte så mycket hjälpmedel. En ville inte skriva, en ville inte läsa överhuvudtaget, utan det fick alla andra göra. Idag klarar jag allting själv. Jag vill gärna att skriva så folk ska se vad jag skriver för någonting. Det håller jag gärna för mig själv. Vill gärna inte berätta om den heller. Så att det här är så att säga en utmaning i sig. Den är pinsam, men jag har lärt mig att leva med den i alla fall. Vad jag gör specifikt på min arbetsplats är att jag inventerar material som det ska funka för liner och så vidare. Så att det får inte bli stillestånd och vi ska veta hur mycket vi har. Min dyslexi, den påverkar mig väl på det viset att jag inte har självförtroende direkt när jag ska skriva ut dem. Om det är en riskrapportering som ska göras eller om det är en... om jag ska föra över ett protokoll till någon annan som ska ta över, så väljer jag ju verkligen mina ord som jag skriver för att hålla så lite bläck som möjligt på pennan och verkligen ska bli rätt. Det är inte så mycket per dag som jag läser när jag står i verkstaden, men sitter jag på kontoret, när jag sitter med det fackliga, så blir det ju mycket mer. Så då blir det rätt mycket. Jag har försökt bevisa hela mitt liv att jag kan faktiskt, även fast jag inte kan läsa och skriva ordentligt. Så det går. Har man bara en stödgrupp runt omkring som kan hjälpa dig att korrekturläsa, så funkar det. Det viktigaste är väl egentligen att upplysa om, så alla förstår vad det handlar om. Men idag är det väl lättare att förstå vad dyslexi handlar om. Men när jag gick i skolan och så blev ju den som hade dyslexi mer sedd som att man inte riktigt hängde med och fattade. Som att det var något, att man var lite trög så. För den som har dyslexi då, så kan facket faktiskt hjälpa till med att se till att man får rätt hjälpmedel för att kunna utföra sitt jobb på ett bra sätt. Så det kan man hjälpa till med. Det krävs ju mer idag, tycker jag. Det är inte så, det är mer och mer som måste vara ifyllt och korrekt. Du ska kunna mer i detta jobb. Jag får säkert hjälpmedel och vi ska köpa in hjälpmedel, det vet jag, för det är ju fler som har problem. Och jag tror inte att jag har något problem att få hjälpen heller. När jag är stressad, då skulle jag kanske vilja ha ett hjälp. Men annars, om jag liksom finner den här tiden, för jag kan ta den tiden. Och det är självklart, ibland får man ju ta den tiden och så får man åka hem 6 istället. För om man börjar så kan man säga att då skrev man ner någonting på en papperslapp och sen var det, hade man sekreterare, om man ska kalla det sekreterare, eller våra kontorister som renskred och snyggade till svenskan och sånt där. Och sen gjorde de ärende, idag gör man ärende, man lägger upp och man skriver noteringar och försöker. Ja, det blir mycket, mycket läsa och skriva, det blir det. Och försöker även att läsa en bok på fritiden, men det blir inte så mycket som det man har tänkt sig. De största problemen med det ökade läs- och skrivbördan i de flesta yrken, det är ju att man inte riktigt ser poängen med det i de studier som vi har gjort. Att man tvingas framförallt skriva ganska mycket som har med dokumentation att göra, men man vet inte riktigt vad det leder till. Man vet inte vem som läser och man är skeptisk till om det leder till någon förbättring. Ofta talar man ju om kvalitetskontroll och så, men den händer någon annanstans. Så det finns en oklarhet kring vad texterna är till för. Jag läser ju ganska mycket, det gör jag ju. I olika avtal, olika lagar. Så jag läser en hel del, det gör jag.
Sen är det klart att på grund av min dyslexi så får jag läsa det flera gånger om. Jag skriver ju en hel del mejl. Jag skickar dem som jag har skrivit om. Och jag känner inte att det är mitt problem. Då får de väl höra av sig om de inte klarar av att läsa det. Mina chefer, de vet om det, så att säga, och det har jag varit tydlig att berätta med dem om, och de ser heller inget problem. De förklarar att, men herregud, det är en bagatell egentligen. Det är inte det som, utan det är arbetet vi är intresserade av. Men någonstans så har man ändå det här att man vill inte göra det som kan bli så att folk kan offentligt ha roligt åt vad man har skrivit eller inte har skrivit. Cheferna jag har idag har aldrig påpekat någonting med min dyslexi, för att även om de får papper som jag har skrivit så har de fått sådana som har varit blivit kollade flera gånger innan jag kan skicka iväg det. De får alltid över mail, de får aldrig några handskrivna lappar eller någonting, utan de får alltid mail ifrån mig för att jag ska ha mina hjälpmedel så jag slipper och vara rädd att jag har gjort fel. Jag tror att vi kan bli mycket bättre i vårt förbund på att ha den tanken med oss, att vi behöver i olika sammanhang ta upp att det finns människor som har dyslexi överallt i samhället, och så finns det säkert i den här församlingen också där vi råkar befinna oss, så för att på så vis faktiskt avdramatisera det också, så att det blir lättare för de som har dyslexi att själva prata om det. Det är inte så mycket per dag som jag läser när jag står i verkstaden. Instruktionerna till svarven är ju en ritning. Och den är ju bara mått på. Det står ju ingen text på dem, utan det är ju liksom, du har en bild på hur den ska se ut. Och sen så är det mått på hur det ska se ut. Så allting är ju siffror på sätt. Så det är ju jättebra. Nej, jag lever inte att man läser särskilt mycket, utan det rullar egentligen bara på. Det är väl det som är skrämmande. Och om man genar så mycket man kan för att bättre säga, hur kan jag memorera just den här koden, eller hur kan jag just, vart fanns den här platsen någonstans? Och det är väl det som är lite grann fördelen med att vara dyslektiker, att man hittar alternativa vägar. När man väl läser och skriver så är det så inbäddat i andra handlingar. Man ska armera eller man ska göra något annat, och då tittar man på en lapp och så skriver man, så att det blir inte synligt som en aktivitet i sig. Så dels är det kulturellt att det är en identitet, men också att det är så inbäddat. Man sätter sig inte vid ett skrivbord då. Och det innebär ju att man dels så kan man ju en massa läsande och skrivande som man inte vet att man kan, eller som man inte liksom reflekterar över. Och dels så finns det inte utrymme att reflektera över problem och förbättringar man kan göra, för att det är osynligt. För att bättre rusta våra förtroendevalda för att möta dyslexin på arbetsplatsen, det handlar om hederlig folkbildning helt enkelt. Att upplysa om hur problematiken ser ut och vad det finns för hjälp att få, så att våra förtroendevalda känner till det och kan snappa upp när vi träffar på medlemmar som har de problemen helt enkelt. Det handlar om en kunskap och vara vaken för när det inträffar. Så. När vi inte pratar om det och när vi inte vill prata om det, då blir man ensam. Det spelar ingen roll. Så det här är ett sätt att försöka bryta den biten. Jag skulle vilja ge rådet. Du kommer fixa det och det kommer stärka dig. Och du kommer komma vidare, men bara det att du får kämpa lite mer. Jag tackar mina fackliga kamrater, jag tackar mina medlemmar på golvet. Jag tackar de som jobbar här, både nu och då. För att ja, de har gett mig mycket hjälp, men hjälp på ett bra vis. Och det är ingen någon gång som har liksom skrattat eller någonting. Tvärt emot så, det går att göra sådär. Följ dina drömmar. Det finns ingen stopp om du inte sätter stopp själv. Alltså, du måste följa dina drömmar. Det är liksom,
jag ser ingen annan lösning på utan följ drömmarna. För det är bara du själv som sätter stopparna. För se inte dyslexin som ett hinder. Det kan vara en tillgång ibland. Många gånger har jag upplevt att det är en tillgång. En kan förklara liksom att jag kanske inte kan läsa rätt, men det blir bra i slutändan ändå. Det finns inget yrke jag tycker man ska undvika heller. Jag hoppas att vi har ett klimat där man kan berätta om sina problem. Och känn aldrig någon tvekan att prata med din fackliga företrädare, för det är det vi är till för. Att hjälpa alla medlemmar.